heter Katarina Nikkanen. Jag kommer från Mörskom och jag ska spela i sommar på Lurens i Juntjävlar och jag är stora syster Eivor. Eivor säger inte så där direkt vad hon tycker om sina syskon. Hon skulle kanske vilja det, men det tar tid för henne till märka att hon faktiskt älskar sina småsyskon. Ja, jag är också hjälpsam, liksom Eivor. Så, ja, mycket Eivor finns hos mig. Pantern Bagheera, den gillar jag mest av allt. Lite svårt var det förstås, för att då spelar jag emot min egen dotter. Och så var man förstås rädd att hur blir det där? Mor och dotter, syns det? För hon var Mowgli och jag var pantern som var så kallad mamma för henne. Men det gick bra. Det är inte många som fattar det där att hur tätt vi ändå är tillsammans. Hela övningsperioden, hela sommaren firar vi tillsammans. Oj, det går riktigt kalla kårar när jag tänker på det. Men det är alltså härligt. Nu dras man dit när man har varje en gång, så vill man komma fler gånger. Det är samvaro, det är roligt. Framförallt roligt.